Sportnäringen i Västerbotten är stor. Den är full av drivna entreprenörer, omsätter mycket pengar och genererar tusentals jobb. Vi vill utveckla näringen, därför finns Sportup North. Hos oss får du som sportföretagare hjälp med en mängd olika saker. Vi har ett brett kontaktnät som kan ge dig goda råd eller öppna dörren när du vill komma igång. Vi kan också finansiera olika affärsutvecklande insatser. Som till exempelvis att utveckla en produkt eller tjänst, att göra en patentansökan, få hjälp med marknadsföring, åka på internationell mässa eller träffa en affärsrådgivare. Du kanske har ett nystartat företag med en riktigt bra innovation. Eller så har du redan en produkt eller tjänst som behöver lite boost för att få ta nästa steg. Du kanske forskar om något spännande. Eftersom vi, precis som du, vill driva sportnäringen framåt har vi gjort det enkelt att få hjälp via oss. Vi behöver bara träffas så att vi får höra vad ditt företag är någonstans och vad ni vill göra härnäst. Och så tar vi det därifrån. Inga långa beslutsprocesser eller krångliga formulär. På vår sajt sportupnorth.se kan du läsa mer om vilka vi är och hitta våra kontaktuppgifter.